Han får utstå dödshot, skrik och spottloskor. Ändå fortsätter Matselandra att stå på gator och torg för att visa bilder på aborterade foster. Vad är det som driver honom? Och Varför måste han visa så provocerande bilder? Det är frågor som vi ska få svar på i kvällens avsnitt av Närbild. Ja, varmt välkommen till det här avsnittet av Närbild. Med mig i studion har jag Mats Lander, grundare av Människorätt för ofödda, ordförande för Kristna Värdepartiet och medarbetare i Apologia. Roligt att du är här. Tack för det. Ja, du leder en organisation som reser runt i Sverige för att visa bilder på aborterade foster. Mm. Och många skulle nog se dig som Sveriges mest extrema abortmotståndare. Ja. Hur blev du det, om jag får använda det uttrycket? <laughs> <laughs> Hur blev jag det? Eh, det började när jag gjorde lumpen. Jag, jag ansökte om vapenfri tjänst först eh, men ändrade mig faktiskt och tyckte att nej, Sverige ska kunna försvaras. Så, så, eh, ja, men det gjorde nog att kaptenen eh, utvalde mig till att bli plutonsjukvårdare. Han tänkte nog att det där är en softis. Och det där var jag väldigt glad för, jag fick lära mig mycket om, om sjukvård och akutsjukvård och så. Men då ingick det att göra praktik på ett sjukhus. Så jag var på Södertälje sjukhus och skulle då få eh, träna på att sätta sån här nål, sån här droppnål. Så det fick jag göra på alla möjliga patienter som kom in där. Men då blev jag erbjuden att gå över till operationsavdelningen och sätta nål på kvinnor som skulle göra abort. Och jag var om, omkring 20 år, hade varit kristen i fem år, hade inte tänkt på abortfrågan överhuvudtaget, man inte vara, jag kommer ihåg i alla fall. Så att, eh, helt plötsligt så sköljde liksom den här frågeställningen över mig och jag var inne i det här rummet där vakuum apparaten som det hette då i alla fall, som en gigantisk dammsugare stod och så var det en, en tom Eh, eh, plastbehållare där, och det är i den plastbehållaren som då moderkaka, och blod och fosterdelar samlas upp. Och jag var där inne och jag, jag fick en ångest över det här. Jag, jag, men vad är det här, kände jag? Och, och Jag frågade personalen där. Jag pratade med en anestesiläkare, kommer jag ihåg, de som söver. frågade, har, har du inga samvetsbetänkligheter? Och så där. Nej, inga alls, han. Och Jag ställde frågor till andra och till sist så sa en, en sjuksköterska, en översjuksköterska till mig väldigt strängt att vi ställer inte sådana frågor här. <laughs> Tänk en 20-årig praktikant där som kommer. Så att, men jag sa ja, jag kan inte hjälpa till med någonting här så att jag, jag gick över till den andra avdelningen då. Men, men det här skapade verkligen en ångest inom mig. Eh, hur, på djupet verkligen och jag kände att jag ville göra någonting. Och då mm. beställde jag små, små uh, vykort. Det är en, en vuxen hand och så, så sticker det fram två små fötter. Det är kanske är ett missfall eller någonting i vecka 12. Man ser de här fötterna. Mm. Jag skickade ett sånt vykort till alla riksdagsledamöter i Sverige då, och fick svar från någon moderat. Um, så där, lite intetsägande. Men, men, så, så beställde jag en diabildserie från Rätten till liv i Borås och de eh, hade då en liten kassettband och så där. Och, mm. och ja, då så började jag min, mitt lilla Pro-Life Ministry. Mm, <laughs> så att vad säga. gjorde du med dem, de Ja, Då bodde jag tillfälligt i Västergötland faktiskt. så jag, jag ringde eh, gymnasieskolan där eh, och, och frågade på vinst och förlust om jag kunde komma och hålla ett föredrag om abort. Eh, och jag fick kontakt med en religionslärare eh, jag fick känslan av att han inte var så populär eh, och jag fick känslan av att han var väldigt tacksam att det kom någon och tog <laughs> en föreläsning om ett svårt etiskt ämne mm. i, i hans lektion då, religion. På, i, på vårterminen skulle man ju ha etik och sådana saker. Så, då, så jag blev välkomnad där och jag kom och, och då visade jag den här Diabild-serien. Ja, eh, väldigt bra berättarröst till det också. Och, och Vid varje otäck bild så varnade jag innan. Jag varnade hela klassen att det kommer vara en del otäcka bilder här. Och så. Mm. Och då var det en del bilder just på aborterade foster och embryon och så. Mm. Hur reagerade eleverna? Då? Ja, klassen, man märkte ju det. Liksom, det bara vände hela atmosfären. Eh, folk blev ju liksom chockade. Helt plötsligt så gick abortfrågan från att vara en teoretisk fråga till att bli en, en fråga om, om, om liv och död på riktigt. Mm. Liksom. Så att, och Efter det så gick jag igenom då alla alla argument för abort. Och fråga, okej, okay, det här är ett argument som används. Men om det nu är människor som dödas, funkar det argumentet? Nej, det gör det inte. Inget av de här argumenten skulle funka på, på att rättfärdiga mm. att vi avlivar oönskade mm. människor. Mm. Så är det här människor, ja eller nej? Det är liksom det det kommer tillbaka till. Och, och är, har alla människor ett grundläggande värde? Mm. Det är det. Och, och Jag märkte hur klasserna... Jag fick komma tillbaka två eller tre, kanske till och med tre År på varje vår där och köra det här. Mm. Sen var det då eh, sista gången då var det en annan lärare som var med lite grann och sa ja, men nästa år ska vi prova något annat. Och jag tror att det hade och så hade nog mm. reagerat på det här och sagt att så här kan vi inte ha det. Mm. Nej. Vi har pratat om det här tidigare. Du har berättat att det var en särskild elev som reagerade. Kan du berätta något om det? Ja, eh, det var så att, att jag upprepade det här när jag sedan läste teologi i Säffle eh, och, och åkte då till det lokala gymnasiet där. Och fick komma och prata. Vid första otäcka bilden, då, abortbilden, så, så är det en tjej en, som bara springer upp ur sin bänk och rusar ut. Och alla undrar, vad är det här nu då? Hon kommer in, ställer sig framför mig och säger ”Jag gjorde abort när jag var 15 år, var det fel?” och Alla äh, sitter ju som fågelholkar där och det är en pianosträng i klassrummet, jag på att säga. Det, Den stämningen på verkligen så. Stämningen är verkligen sådär. Och jag säger till henne ”Om jag hade varit i din sits som 15 år i tjej, alla hade sagt ”gör abort”. Jag, jag hade kanske också gjort abort. Det, det, men, men det är inte de som har pressat dig som kommer att få leva med det här resten av livet, utan det är du. Och det som hände var inte det bästa. Det var inte det. Får jag prata med dig efteråt sen? Ja, det får jag. Efter lektionen så pratade hon och jag och jag frågade henne faktiskt. Upplevde du att jag och de här bilderna la en skuld på dig som du tidigare inte känt? Hon sa nej. Men det väckte till liv den skuld jag redan har. Så den kom upp till ytan. För mig blev det där en liten viktig bekräftelse på att bilderna, ja de lyfter upp någonting men det är ändå något som redan finns där mm. och som måste bearbetas i alla fall, mm. som jag ser det. Då. Så att, eh, det där var lite viktigt för mig. Mm. Mm. Ja, Vad hände sen? Du la bort frågan på hyllan lite efter att ha fått nej från skolan och så åkte du till USA. Vad hände där? Ja precis, ja. jag kände väl det att, att jag bara blir bara utkastad från skolor hela tiden. Så att, Nej, jag tänkte jag satsar på evangelisation och så. Sen så, så småningom så kom det in med logistiken och jag började plugga religionsfilosofi i USA under sådana höjdare som William Lane Craig och J.P. Moreland. Och, och såna där riktigt duktiga kristna filosofer. Och Då hade jag en kurs i, bio, eller i etik och en, en föreläsare i bioetik. Och Det var Greg Cunningham och hans fru Lois som var där. De leder en organisation som heter CBR, Center for Bioethical Reform där man jobbar just med bilder. Mm. <hör> och, men istället för att ha dem då i klassrummet under ordnade former så att säga så går de ut på stan eh, och står på torg och gator och så. Och Jag reagerar ju först att så där kan man kanske göra i USA men i Sverige är det omöjligt. Man kan liksom inte, det, det är så osvenskt eh, att det går bara inte. Samtidigt så visste jag vilken effekt bilderna hade eh, och hur det, hur det talar till hjärtat. så att säga. Det går förbi alla försvarsmekanismer i en viss mening. Inte alla kanske, men många. Och, och jag ville prata med dem efteråt och jag tänkte, är det här... Är de genomtänkta eller är det, är det liksom extremt eh, i en negativ mening? Då? Mm. Eh, jag beslutade mig för att göra min, min, min sista sommarlov där, då, så att säga. Så, så var jag var volontär i deras organisation för att undersöka dem och, och som ni förstår så... så var det här ju mycket mer genomtänkt än vad jag först kunde ana ens, ärligt talat. Mm. Och vad ledde det till? Ja det ledde ju till att jag ville starta en, en sån organisation i Sverige. Mm. Så jag bjöd, bjöd över Greg Cunningham till att komma och jag samlade de vänner och de små församlingar jag hade kontakt med det jag vet att man vågar vara lite politiskt inkorrekt så att säga. Mm. Och vi åkte runt han och jag och, och sen så var vi ett tillräckligt stort gäng för att då starta eh, Människorätt för ofödda? Mm. Mm. Hur har det gått för den organisationen? Nu då? Ja, hur har det gått? Vi, vi jag, började ju väldigt, väldigt smått, förstås. <kör> Körde några demonstrationer i halvåret. Så där, och, men, och sen kanske någon grej i månaden och så. Eh, nu de senaste tre åren ungefär så har vi väl kört närmare 90 demonstrationer per år. Så mm. att vi har fyra grupper. En i Stockholm, en i Göteborg, en i, i Skåne och en i Småland. Och mm. De i storstadsregionerna är, kör ofta en gång i månaden eller till och med en gång i veckan. Mm. Så att här handlar det om att, att konfrontera, så att säga, Sverige med, med den så att säga, moraliska sanningen om, om vad abort är för någonting. Och, och det, är, det är jobbigt. Det är ingen, det är ingen sån här sak som man känner så här, vilken underbar kallelse att få jobba med det här, tyvärr. Nej. Jag ville inte det här, egentligen. Så att säga. Mm. Varför måste ni visa bilder? Då? Många tycker att det är ett provocerande sätt. Ja, så är det. Ju. Det är klart att det kan vara provocerande. Men Det intressanta är att tittar man på, på andra kulturer, andra tider andra övergrepp, mm. då håller ju alla med om att det är väldigt viktigt att visa vad det var som hände. Om man tar förintelsen eller Rwanda eller, eh, eller om man tar det här med Irak där, där, där några brändes till döds och hängdes upp. och så här, där Hur media då tänkte... Vi, vi måste visa det här. Det är väldigt jobbigt, men det finns ett sorts moraliskt måste. Media spelar ju efter lite, ännu striktare regler än vad, än vad vanliga föreningar gör. Men, och Det är för att de tjänar pengar på att visa bilder, det gör inte vi. Men, men, men alla erkänner vilken enorm vikt, vilket värde eh, det har att visa bilder. Folk kommer inte att förstå saken med mindre än att de ser det. Så är det ibland. Och är saken tillräckligt viktig tillräckligt vad ska jag säga, avgörande eller skandalös eller moraliskt djupgående på något vis ja, då, då håller i stort sett alla med om att bilder är ett måste. Och tittar man på den sociala reformens historia, till exempel William Wilberforce, Det var när Thomas som började visa bilder på slaveriet, på, på, på slavhandeln och sådana saker. Kopparstick och andra saker som visar hur brutalt de behandlades, de svarta Det var då liksom de kunde börja vända opinionen. Martin Luther King använde sig av det här när, när journalister kom och tog bilder på, på en, en polischeferhund som biter en svart man i magen och, och såna här saker. De här mm. bilderna eh, var det som, som fick eh, så att säga, USA att så småningom vända mm. i väldigt hög grad. Eh, mm. Det handlade om andra saker också, men bilden spelade en, en stor och kanske till och med avgörande roll i, i alla de här situationerna, alla de här rörelserna. Mm. Så, så att vi lär oss av historien. Mm. Och Det intressanta är också att varje gång du gör det här så kommer hela kulturen reagera, kommer kalla det för propaganda. Det är också en del av mönstret. Och Du kommer också ha en ganska stor del av dina egna som kommer att kritisera den här metoden och säga att ah, så långt behöver vi inte gå. Det behöver vi inte göra. För man är väldigt angelägen om att, att försöka minska liksom, konfliktnivån med kulturen. Mm. Man tror att det går att, så att säga, ha kakan och äta den. Medan Martin Luther King sa, när han kom till en stad så sa han... Eh, när, när de svarta medborgarrättsledarna i den staden sa Kom inte hit, du gör bara saken värre. Mm. Och han sa, det måste bli värre innan det kan bli bättre. Den här konflikten måste upp till ytan. Vi måste vara tydliga. Men vi kan inte använda våld som, som Malcolm X och de svarta pantrarna sa. För då trillar vi ner från våra moraliskt höga hästar. Mm. Vi ska ha en konflikt som är väldigt tydlig, men där vi har den moraliska överhanden. Eh, och Det är den modellen vi försöker jobba utifrån. Mm. Vad får ni för reaktioner när ni är ute? Då? Reaktionerna kan vara väldigt olika. faktiskt. Det är klart att en del blir väldigt arga. Eh, men, jag menar, en gång när vi stod på Sergels torg det var åtta personer, oberoende av varandra, som... Upp med tummen, så här. Så att ibland får vi väldigt mycket stöd. Mm. Invandrarkillar kan komma och lägga blommor framför bilderna och säga respekt. <laughs> liksom, mm. men många är väl också aggressiva? En del kan vara arga. Mm. Vi har ju blivit påhoppade på olika sätt. En del försöker förstöra bilderna eller hotar oss. eller så där. Men det är en, inte jättevanligt. Kanske fem av hundra demonstrationer så blir det någon sån här lite allvarligare konflikt. Kanske då. Men, men, och sen är det ju många som, som blir arga för, på oss förstås. Ja, Du har berättat att när någon har spottat när de har sett dig. Du har fått mordhot och allt möjligt. Hur ja. känns det? Jag har väl blivit mordhotad via e-mail bara en gång då, mm. eh, och, och sen hotad till misshandel och så där också några gånger. Men, men, men eh, än så länge kanske abortliberalerna inte känner sig desperata nog för att göra riktigt hemska saker. Vi kanske får vara glada för det, inte vet jag. Men, men, <clears throat> men, men nog är det så. Eh, Spott och, och, och hån och, och sådana saker. Mm. Så att det blir ju en väldig träning i, i dygd och i tålamod. <laughs> ja, hur bemöter du de här mest aggressiva? <laughs> ja, men ibland men... blir jag ju arg förstås eh, och ibland så, så säger jag kanske saker jag inte borde säga. Men, men ofta så är vi ju både lugna, och trevliga och sakliga. Det är ju det vi försöker vara. verkligen. Eh, och oftast, oftast så är vi det. Mm. Eh, Um, ja, du har berättat om någon tjej som nyligen här, till och med kände igen dig när hon kom fram och var nästan verkade trevlig som hade varit här. <laughs> ja, och ibland är det så att särskilt ungdomar, ungdomar får ju sig en, en lektion i, i att vara civiliserad, polis kan komma fram och, och säga att de har rätt att stå här och man får lära sig om yttrandefrihet och demokratiska mm. rättigheter och sådana här saker. får vi ju liksom pusha då och säga vi mm. att här, vi har rätt att stå här att tycka. Om du har rätt att göra vad du vill med din kropp så att du tycker att du har rätt att göra en abort vilket faktiskt inte har med din kropp att göra, utan en annans människas kropp då har väl jag rätt att göra vad jag vill med min kropp? Och nu vill jag hålla en banderoll med min kropp. Så vad har du att bero <laughs> <laughs> Jag menar, det... Ja, men, mm. men, eh, Ja, Jag skulle fråga, hur brukar konversationerna låta? Det vanligaste är ju att vi får frågan om, om våldtäkt och incest, förstås. Um, sen, sen också kvinnans rätt till sin kropp och illegala aborter. Det är väl det vanliga, men, men också förstås... Ja, men jag jag vill ju kunna leva mitt liv och sådär. Och, och, och så där. så att det, det, det är det som, som man dis vill diskutera i första hand. Mm. Sen blir det sådana här saker som att du som man har inte någon rätt att säga någonting. Och då, då får vi prata om sexism och om, om, om åsikter är könsbestämda. Eller, eller, eller så säger jag, prata med den här tjejen istället. Prata inte med mig då, prata mm. med henne. Men då får hon skit för att hon är tjej istället. Hur kan du som tjej säga att Det spelar liksom ingen roll vilket kön du vi har. Det blir dubbel bestraffning. du liksom. får vara könlös, jag vet inte vad vi ska göra åt det. Men alltså det är väldigt mycket dåliga argument som kommer fram och det är väldigt mm. mycket känslor. Jag kan ju berätta om en kvinna, som, en äldre kvinna som, som till det yttre var helt proper och kanske lärare, sjuksköterska om man skulle gissa kommer fram till en av våra tjejer och säger så här. Det är sådana som du är den värsta fascisten. Det är såna som du som borde dödas. Och då tänker jag, för mig är det skandalöst att här, här kommer... Det, det, det liksom väller upp saker i vanliga, hyggliga, till synes moraliskt schyssta svenskar. Alltså, det är så provocerande. Och då säger vi, men vänta. Om du menar att det här är en rättighet varför blir du arg när du ser den rättigheten utföras i praktiken? När jag ser en rättighet utföras i praktiken blir jag alltid glad. Varför blir det inte du glad när vi visar något som du kallar för en rättighet? Jag förstår inte det. Det är jag som ska vara arg och du som ska vara glad. Mm. Alltså vi, vi har ett, ett retoriskt övertag som är enormt i de här situationerna. Men det, det handlar om är ju att många av de här kvinnorna har gjort abort eller har en sorg som de inte riktigt ens vill erkänna själva. Och, och Det är klart att det vi gör är att vi med våra bilder väcker saker till liv som de gör allt för att trycka ner, mm. och då blir man arg på budbäraren. Så det, mm. det är psykologiskt väldigt begripligt, va? Men, men ännu en gång, vi kan inte låta oss tystas av det. För Det kan vara en tjej som går... Vi, vi har ju en handfull barn som vi vet med 100 säkerhet lever idag på grund av våra bilder. Där mamman, då eller, eller ibland pojkvännen, då, liksom har... har på djupet förstått vad det handlar om och bejakat livet. Då. Så för mig är det då så att ja, jobbiga känslor, fine, det, det, det får vi ta men, men ing, de väger aldrig tyngre Nej. än människovärdet. Hur svarar ni på de vanligaste invändningarna? Då, om vi exempelvis tar det här med att kvinnan har rätt till sin egen kropp. Jag håller ju med att kvinnan har rätt till sin kropp, eh, och, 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 och det har alla. Och, och frågan är om, om även det ofödda barnet har rätt till sin kropp. Och och Jag har rätt att svinga min näve i vilket luftrum som helst. Men om din haka befinner sig där, då begränsas min kroppsliga mitt kroppsliga självbestämmande av din kroppsliga närvaro. Och Så har vi våra mellanmänskliga relationer. Varför skulle den regeln inte gälla mellan en gravid kvinna och det ofödda barnet hon bär på? Bara för att hennes kropp upprätthåller det barnet så betyder inte det att hon med sin kropp har rätt att agera och handla på ett sådant sätt att hon med, med vilje Eh, skadar eller dödar en annans kropp. Så även ofödda flickor har rätt till sin kropp. Ofödda pojkar. Alla har rätt till sin kropp. Och vi ska se till att vi kan så att säga, hjälpa varandra att överleva med våra kroppar. Och därför handlar abort inte om kvinna, kvinnans rätt till sin kropp. Det handlar om kvinnans rätt att få bestämma över en annans kropp. Och Då brukar jag säga så här... Ja, då är ju min kropp. Okej, men om du tar min vigselring och sväljer den. Blir den din då? Nej. Du kan alltså ha något i din kropp som tillhör någon annan. Om du då byter ut vigselringen mot en människa, kan du äga en annan människa? Nej, slaveriets dagar är förbi. Alltså, du äger inte ditt barn, inte ens när det är i din kropp. Och Därför måste du respektera den andra människan med hennes kropp, med hennes rättigheter. Och nu är det så. Alla kom vi till på det här sättet. Men du har inte den rätten. Nej, men vad säger du till de som tycker att det bara är ett outvecklat foster som inte har något medvetande? Än? Ja, inte eh, ens ett foster kanske, utan bara ett litet embryo? Ja, precis. Ja. Ja, och det, frågan är vad det är. Är det en människa? Ja eller nej. Jag menar, jag kan falla ner medvetslös här och hoppas att, att ingen därmed tänker att jag tappar i människovärde eller i mänsklighet. Medvetandegraden avgör inte min mänsklighet. Eh, beroendegraden hur pass beroende jag är av andra avgör inte heller min mänsklighet. Faktum är att ju sårbarare jag är, desto fler rättigheter får jag i kraft av att jag är en människa. Mm. Så faller jag ner medvetslös här, då får jag fler rättigheter. Då får jag rättigheten att bli buren här ute och mm. skicka till sjukhuset. Den rättigheten har jag inte nu. <laughs> så, så jag menar, jag, jag har rätt till mer omsorg utifrån min större sårbarhet. Och Varför skulle vi inte behandla alla människor så, även de ofödda? Här finns det en, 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 en åldersdiskriminering, en, eh, faktiskt och, och ett, ett förakt för svaghet. Mm. Mm. Vad är det som ger ett människovärde, då? Vad som ger ett människovärde? ja. Då kommer vi in på den så att säga, filosofiska frågan, eh, vilken världsbild kan ge människan ett värde? Och här, som kristen så svarar jag ju förstås att, att vi är skapade till Guds avbild, vi har ett värde på grund av det. Men, men man behöver inte vara kristen för att intuitivt veta att människan har ett värde, även om man inte kan förklara varför. <laughs> man mm. kanske inte har en världsbild med de resurserna, men man vet att människan har ett värde. Och, och Den moraliska intuitionen, det är den som vi bygger på i MRO. Mm. Vi bygger egentligen inte på kristen tro. Men varför äh, skulle du börja redan från befruktningen, menar du? Varför det ska börja från befruktningen? Ja, varför ska... Männis människovärdet måste börja från den stund det finns en människa. Och då blir det en vetenskaplig fråga. När börjar en människa att existera? Och Det enda vettiga svaret är från befruktningen. Så, och, och då kan man säga, Men du är bara en encellig organism. Ja, ensälliga djur finns också och människan är en ensällig organism i sin linda, i sin start. Du var det, jag var det. Alla mm. har varit det. Så att, och det kräver respekt. Mm. Vi behöver respektera det och, och bejaka det. Mm. Även om man hänger ju inte med ensälliga människor. Va? Det är inte så att massa moraliska intuitioner kickar igång för vi, und vi, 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 vi umgås inte med dem. <laughs> Och därför måste man använda sitt förnuft för att tillämpa en människovärdig etik även på de människor som man kanske inte direkt upplever som människor. Samma sak gäller med de svältande barnen i Afrika. Jag upplever inte dem, men det är därför jag får bilder det är därför jag får rapporter för att väcka min moraliska intuition och skicka mina pengar så att de kommer till människor som jag faktiskt inte upplever som människor. Det finns en distans på olika sätt. Och den kan vi överbrygga med empati och med förnuft. Mm. Och samma sak här. Mm. Vilket stöd får ni från kristenheten? Eh, vi, får, vi får ganska stort stöd från individer. Eh, men vi får lite stöd från kyrkor. Eh, kyrkor och ledare i kristenheten är vanligtvis så... Det de kanske är fel att säga att de är rädda för frågan, men de är, de är rädda för att skapa konflikter i sina församlingar. Och De vet att när man tar in kontroversiella frågor i församlingen då kommer det bli konflikter. och Då vill man undvika det. Då kallar man det för vishet. Att göra allt för att undvika konflikter. Eh, frågan, som jag ser det, är väl, är det här en konflikt som Gud har med oss, med Sverige? På vilken sida står Gud? För att det är viktigare att man inte har en konflikt med Gud eh, än att man undviker eh, konflikter med människor. Och Då blir det liksom frågan, när Jesus säger eh, det ni har gjort mot mig... Mm. Eller förlåt, det ni har gjort mot en av mina minsta, det har ni gjort mot mig. Det ni inte har gjort mot en av mina minsta, det har ni heller inte gjort mot mig. Så att Om vi så att säga försummar de ofödda, om vi tycker så att det är ingen fråga som vi ska hålla på med... Det dödas var fjärde ofödda idag. 36 000. En av fyra i varje årskull finns inte bland oss, för de utraderades redan i moderlivet. Är de... Är de är de någonting Gud ser? Ser Gud ofödda barnet? Jag läser Bibeln innan jag formades. Psalm 139. Eh, jag skapades, eh, du såg mig medan jag och så vidare, var ett oformligt foster. och sådär. Så, så Bibeln är ju tydlig här. Gud ser de ofödda. Vem vill vara en pastor för de ofödda? Vem vill vara en pastor för de kvinnor som i desperation inte ser något annat val? Om vi är tysta här då sviker vi de ofödda. Vi sviker faktiskt väldigt många kvinnor. Vi sviker många män som brottas med det här. Vi måste, en kristna kropp måste vara ett stöd både för sanningen, för rätten, barmhärtigheten och troheten, som Jesus säger. Annars blir vi fariséer. Om vi undviker den här frågan och andra frågor som verkligen har med människovärdet att göra, då blir vi fariser. När vi står och tillber Gud, talar i tungor och gör andra saker och tycker det är väldigt viktigt. Det finns... Det finns farisism inom karismatiken, det finns farisism inom lutterdom, det finns farisism inom pingst. Vi, vi kan ha våra egna fariseiska varianter, för när vi struntar i det viktigaste, då blir vi det. Mm. Så att, tyvärr, jag, jag är, blir gång på... Jag blir kanske inte så besviken längre, för jag räknar inte med något stöd, tyvärr. Men, men jag har ju fått höra från högt uppsatta pastor, pastorer att de inte önskar att jag ska vara medlem i deras församling, att de skäms över mig och sådana saker. Och Då skäms de över att jag står med bilder och att jag konfronterar församlingar. Vad drömmer de om? Vad skulle du vilja se på det här området i kristenheten? Nej, men jag vill se att, att, att det oföddas människovärde lever i församlingen, i bönen. Att man vågar tala om det. En, en pastor jag hade, jag pratade med honom om bortfrågan, söndagen därpå så nämner han det. Och, och ytterligare några söndagar därefter så, så pratar han om ondskan i världen och har bilder på krig och svält och en eller två abortbilder också och säger allt det här är onskan, det här är vad djävulen gör. Han har kommit för att skäla, slakta och förgöra. Vi, Jesus, har kommit för att inte göra djävulens gärningar och vi ska gå i hans fotspår. Liksom, och Då känner jag så här, wow, vilken pastor. Här kan jag vara. I den här församlingen kan jag vara med, för nu, här är inte jag värst. Mm. <laughs> nu är pastorn värst. Han har visat han har bort bilder framifrån söndag klockan 11 I kyrkan. Och tack för det. det. Det är det här vi måste våga göra. Och blir det konflikter, välkomna dem. Därför att Då har du något att jobba med, för konflikten finns där i alla fall. Låt den komma upp på ytan, för det är då själavården kan kicka in. Mm. Det är då som vi verkligen kan hjälpa kvinnor, också män. Det finns mycket ångest och lidande här under ytan. Mm. Ja, Programtiden går mot sitt slut, men kort bara, vad är det som driver dig? Ja, Det som driver mig är, är mitt samvete och min tro på Jesus. Mm. Jag, jag kommer inte undan. Det här är ingen sån här härlig kallelse, det är att kallas in i ett ångesthål. Det är inget som jag liksom njuter av eller tycker är roligt. Men det är väldigt meningsfullt när man får se ett sms med en liten nyfödd bebis och så säger man liksom Tack, vi har inte ord att tacka. <laughs> Då blir, ja, tack Jesus. Där fick jag min belöning. <laughs> så att säga. Um, uh, so, so, sånt driver mig. Mm. Mm. Tack så jättemycket Mats för att du mm. ville dela det här. Ja, tack. Och tack till er som har tittat. Varmt välkomna att se oss nästa gång. Då gästas vi av Sofie Matsson som svarar i en chatt där gravida kvinnor kan höra av sig och få hjälp. Se gärna då. Om du vill hjälpa oss här på Himlen TV7 att göra fler program och serier i arbetet för att sprida Guds glada budskap, stöd oss gärna med ett ekonomiskt bidrag. Du ser uppgifterna här i rutan. Tack för ditt stöd.